Hejsan allesammans och välkomna tillbaka hit till min kanal. Gud vad kul. Idag tänkte jag ge mig på en challenge. Och det är inte vilken challenge som helst, utan jag ska sminka mig med min vänster hand. Men nu tycker jag att vi sätter igång innan jag hinner börja klaga på hur blek och finnig jag är. Ser ju jättetrött ut. Men vi kör igång. Alltså jag är redan skakig, så jävla nervös är jag. Varför blir man det? Spelar roll liksom. Ja, men nu kör vi. Men det här kändes ganska bra ändå. Så jävla mycket ut och cykla är jag då inte. Jag har tänkt på det, jag är så blek så att alla videos jag gör, då reflekteras jag, eller ljuset reflekterar så mycket i mitt ansikte, jag smälter typ in i bakgrunden. Nu har jag dragit för persiennen lite, så det inte kommer in allt för mycket ljus. Men det är ju förbannat, jag är så jävla blek, så man inte ska få bra ljus på film. Alltså gud vad man är av dålig motorik i handen man inte använder. Jag använder aldrig vänster hand. En del har ju så att de kan använda både höger och vänster. Men inte jag. Då kör vi lite concealer. Oj, oj, oj. Men alltså hur håller man? Det känns som att jag håller den fel. Nu då? Det har varit inte heller bra. Alltså jag får typ kramp i armen. Jag var inte van att göra det här. Fy fan vad jobbigt. Åh herregud. Jag orkar inte täcka mer än så här. Det syns lite grann här och där. Men det får vara så. Nu ska vi köra puder. Och det här kan ju bli interesting. Ah! In i ögon. Det ser ut som att man har snortan när man har tryckt ett läspuder. Alltså gud vad dåligt täckt. Åh nej. Ja men helvete. Åh, alltså förlåt för alla svordomar, men det här blir nog mycket svordomar i den här videon alltså. Så nu har jag låtit sitta typ 5 minuter ish. Nu ska vi borsta ut det. Åh gud. Jag har typ borstat sönder ögonfransarna. Man har ingen känsel i handen hur hårt man ska trycka. Nu ska vi kontorera skiten ur ansiktet. Och jag blåser typ alltid på borstarna. Många slår ju bort det. Men jag blåser bort det. Nu ska vi se. Åh nej, oj, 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 oj. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej. Man, det blir jättefläckigt. Gud. Och så anledning han har allting här. Ja men vi kör andra sidan. Åh oh, herregud. Åh oh, herregud. Åh oh, herregud. Och jag vill bara säga det, jag gör inte till mig. Så ni får inte sitta och tro bara, oh, nu sitter hon och gör till så bara, det här ska bli fult. Nej. Vet ni hur svårt det här är? Ni måste ju prova någon gång, även om ni inte håller på med YouTube. Kör, bara kör. Nu ska vi göra näsan, det här blir kul. Jag ska ha haft en smalare borste till näsan. Jag brukar oftast konturera med den här. Och nypa ihop den lite. Börja som smalare. Alltså det här var ju inte lätt. Vi kör lite highlight. Det här var då det lättaste momentet faktiskt. Oj vad jag snora. Vad hände? Börjar rinna i vänster näsborre. Det är för att jag anstränger armen så mycket. Jag vård slut. Då kör vi ögonbryn. Åh herregud. Hur fan ska jag göra det här då? Oj. Oj. Nej. Brukar jag rita dit fejkstrån? Inte så där i alla fall. Åh herregud, vad blir det här? Så jag vet inte om jag ska försöka fixa till kanten här då. Nej men alltså, vad
är det för shit? Vi ser vad jag gör. Det blir inte bra. Oj, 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 oj. Ja, vi låter ögonbrynen tala för sig själva, alltså helvete. Nu kör vi ögonen. Och det här har jag egentligen varit mest nervös över. Men jag tycker att vi kör lite ögonskugga, eyeliner och mascara. Nu håller jag på att måla med höger. Oj, oj, oj. Hur hade det gått? Vi fel. Ja, men vi kör orange. Oj, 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 oj. Nej, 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 nej. Blir det blind, peta ut ögat. Åh, herregud. Ser ut som en påskkärring. Men herregud. Åh, herregud. Ja. Så kör vi in lite glitter. Vi tar guldigt glitter. Det här glittret räddar typ upp allting. Vi kör eyeliner då. Nu kör vi. Oj, jag far ur bild då, förlåt. Oj, oj. Oh. Ja, inte alls snyggt. Oj, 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 vi kör andra. Vad har jag här då? Mångubbar. Oj, jag har vinklat fel håll. Nej, alltså vad fan, det gick ju bra ändå. Herregud. Den här vingen vart och spetsig. Det vart och inte den här då, men jag ser mig helt olika. Åh, oh, herregud. Mascara. Alltså det är, när man är högerhänt. Nej, när man är vänsterhänt, då är det typ lättare att vara på vänster sida än att vara på höger sida av ansiktet. För du ser ju, den här sidan är ju snyggare än den här. Den ser ut som en jävla krigszon. Så, perfekt. Vad tycker ni? Då kör vi läppar. Jaha. En läpp. Nej. Hur fan ser det här ut då? Ah, här blir bra. Det kommer se ut som man kom från straight out of Russia. Lipstick. Dance me, I'm sorry, and we all wanna be around. And we all wanna be around. Nu sätter vi fast den här motherfuckern. Vänta, vänta, vänta. Åh, oh, fy fan. Oj, oj, oj. Jag vill så jävla gärna. Jag vill så gärna använda höger hand. Det är så irriterande. Oh my fucking god, that's fab. Så, då var den här challengen klar. Jag tycker själv att det vart inte bra. Men det var jätteroligt att spela in. Så jag tror verkligen jag kommer att spela in fler challenge. För att det här är typ det roligaste jag har gjort. Ge gärna den här videon en tumme upp. Så vet jag vad ni tycker. Och så får ni ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video. Ha det så bra, hejdå.